Thank you.
I'm going to go to the hospital.
faktiskt Tobbe Svärd. Sen kan det bli precis vad som helst utav de där fyra som ligger bakom. Daniel Wall på väg upp att ta en placering. Vågar väl ändå inte hålla i det för räcket här uppe. Men kanske, kanske så lurar han till sin placering. Ja, gör det. Sätter han på ett kort och går upp över markeringen. Ja, får stopp och får hämta ny fart. Thank you.
9. Rotekarpen har 4 plus 5, det är 9. Och så har vi Martin Liljeblad där. Det är Daniel Hagman 58, 43, 44 och Fors som inte kommer till start. Och så är det Daniel Liljeblad som stopp där. Thank you.
det är 93 Jenny Kjell, MSK Hammaren, som vinner finalen för damveteranen 2014 i Lusseröret i Eskilstuna. Det är en liten bra, det är en konstruktion som ligger
och Forslund 4. Och det är ett varv kvar att åka. Någon av dem jag kanske önskar att det skulle vara fem varv. Men jag tror att Tobbe Svärd är grymt nöjd med att vara här fyra varv. Att det blir, ja det var det. Det blir Thomas Forslund. Jag var lite säker på om det är fyra eller fem varv. Han vill gärna åka ett varv till, men han blir tvåa. Och Niklas Eriksson blir trea. Och så ser vi då tyvärr